Då ska vi titta på lite andra verktyg som har blivit bättre och de verktygen jag tänker på i det här fallet det är våra kära vänner skugga, Efterblys och svampen eller Dodge burn och sponge. De här verktygen använder vi för att mörka ner och ljusa upp detaljer för att framhäva och plocka ner kanske vissa detaljer i bilderna. Framförallt de där två. Och de här verktygen alla tre har blivit aningen bättre. Algoritmerna hur de har använts har nämligen förändrats. Eller rättare sagt så här är det. Man har fått en extra kryssruta i skugga efterbelysning som heter Protect Tones. Det innebär att vi kommer att skydda lite av de mest extrema tonerna i bilden. Och tittar vi på svampen så har vi också fått en kryssruta fastas alltså som Vibrance. Det vill säga vi kommer att skydda beroende på hur vi jobbar då ska öka eller minska mättnaden så kommer vi bara påverka de tonerna, inte de som har högst mättnad i bilden. Så alla de här tre verktygen har fått nya funktioner, eller nya möjligheter. Det innebär att vi kanske kommer använda de här verktygen lite bättre. För att i nackdel med de här, då har det har varit att de, kanske, att de har påverkat för mycket ibland. Mycket mer än vad vi har velat. Och det kommer vi se att det är förbättrat i CS4. Det innebär att jag som har väldigt brått, jag vill lägga på, mörka ner, ljusa upp bilden, så kommer det här vara alldeles för träffligt bra verktyg för att jobba snabbt. Men det är återigen för dig som vill ha lite mer flexibilitet, ångra, testa, fram och tillbaka och liksom vill ha den här möjligheten i Photoshop. Då är det fortfarande att det finns vissa begräns begränsningar med de här verktygen eftersom vi jobbar direkt på bilden. Och då finns det andra alternativ, som hur man kan arbeta. Men som sagt, har jag brått så är det kanonverktyg. Och så här fungerar det lite. Vi väljer det här verktyget. Vi vill ljusa upp en aning av bilden. Och vi vill ljusa upp de mörka tonerna i den här bilden. Och nu har jag Protect Tones i krysset i det här fallet. Sett det en ganska dov påverkan jag gör fast jag har exposure på 100% i det här fallet. Slår jag av Protect Tones så kommer ni se att det är mycket, mycket mer och ännu mer ute i kanterna som kommer att påverkas. Vilket jag inte får om jag använder Protect Tones. Vi går tillbaka och så väljer vi istället Burn Tool. så att jag vill mörka ner vissa detaljer i den här bilden. Och I det här fallet högdagarna. Om jag nu väljer att göra detta med Protect Tones e i så att det är en ganska dov effekt som jag lägger på. Skulle jag sänka det här värdet så kan vi bara se. Ja, då skulle vi få så här någonting. Men om vi går upp på maxvärdet igen och så tar vi bort, bort Protect Tones. Men det är mycket kraftigare påläggning som vi gör. Och På det här sättet ser vi att de här verktygen jobbar lite med mindre extremt än vad de gjorde tidigare. Vi ska titta på ett exempel hur detta kan gå till. Jag växlar över till en annan bild. Och Jag har gjort en kopia på det lagret. Vi gör så här att Vi zoomar in här på bilden och så ska vi försöka lägga på lite lite mer färg eller mörka ner kinderna en aning. Och vi väljer kanske i det här fallet att jag backar ner ganska mycket. Och jag väljer att jobba på mellantonerna. Och så lägger jag på här. Och gör lite mer än vad jag kanske hade behövt. På det här sättet ni märker att jag kan få till det ganska bra med hjälp av det här verktyget och nu har det ändå inte Protect Tones i så jag vill ju faktiskt att ångra det så klickar vi Protect Tones. Ska vi se att det får ännu mjukare resultat än vad vi hade precis. Och sen kan jag ju då backa tillbaka med opaciteten nere i lagerpanelen för att hitta en nivå där jag tycker att det är bra. Före, före, efter och där kanske jag är ganska nöjd så att alldeles användbara verktyg för det som du vill jobba snabbt. Men kräver du flexibilitet, då kan du jobba lite annorlunda. Och det ska vi titta på en av guiderna som kommer här efter. Även om det inte är en nyhet så ska vi titta på ett alternativ hur vi kan jobba. Det var allt för den här guiden.